Johan Paulsen är 38 år gammal och bor i Stockholm. Han har arbetat som medium i 10 år. Jag tror aldrig att jag valde att bli medium. Det var någonting som bara blev. Jag tror att det grundade sig i en händelse när jag var barn. Och förlorade min mamma när jag var 9 år. Och den händelsen väckte naturligtvis många såna här typer av frågor om livet efter döden och sådana saker. Och sen var det någonting som följde med mig som en tanke eller som ett intresse. Och till slut så valde jag att se på det lite mer allvarligt. Jag vet inte vad man kan kalla det, ett kall eller något som var där, men det är så det känns. Att få kontakt med andra sidan är lite svårt att förklara. Det är både lättare och svårare än man tror. Om man gör någonting väldigt ofta så blir man van att känna igen det. Och det är så jag kan förklara. Jag brukar beskriva det som att det känns som att det finns en till person i rummet. Och så pratar jag om den personen.